Hejsan! Idag tänkte jag göra ett kort och jag tänker använda papper från Reprint som heter You are a star. Och papperna är 6x6. Här står här 20 stycken dubbelsidiga papper, 4 av varje design. Vilket betyder att det är 4 papper som har den baksidan. Så man kan kombinera ihop dem. Och så är det för allihopa. Sen är det 2 små ark. Sådana här man kan klippa ut. Tags lite större. Och så ser de ut på baksidan. Men istället för de små så tänkte jag använda detta. Ett tags heter det, samma kollektion, och som är då lite större som passar bra till de korten jag tänker göra. Man får en liten känsla av, inte vintage men retro tycker jag. Både i färger och motiv. Den tycker jag är väldigt fin. Sportbilen är inte heller fel. Jag tänker börja göra ett kort som är fyrkantigt. Och i centimeter är det 13,5 ungefär, gånger 13,5. Men jag brukar ju räkna i inch, så min är 5¼ gånger 5¼. Så då börjar jag. Så då har jag skurit till en bit av en mellanblå kardstock som är då lite mindre än själva kortbasen. Jag tycker om när det syns en liten vit kant runt om. Och sen har jag skurit till detta mönsterpappret. Den biten kommer jag till att sätta här. Så det syns en liten blå kant runt om. Och så har jag de här 2 remsorna kvar. Som jag faktiskt tänkte att jag skulle använda. Man kan ju dela dem på det hållet. Jag kan sätta den så. Och sen har jag ju den här bussen. Så jag tänkte om jag kan ju liksom leka lite med papperna där. Ska vi se här, jag har en bit papper här. Som jag kanske kan tänka mig ha bakom på något vis. Skriva lite sådär. Allting behöver ju inte ha raka linjer. Och så tänkte jag, kan man hitta på något roligt med den? Ja. Tim Holtz hade en sån här dice för några år sedan som blir hål i. Men har man inte en sån så kan man ju använda en eller den här crocodilen, eller man har en liten punkt. Allt för att göra små hål. Så här.
sidan är det ju små hål. Så man kan ju... Faded jeans. Tror jag blir bra. Om man nu vill ha lite ink runt kanterna. Kardstocken på kortbasen. Då använder jag dubbelhäftande tejp. Jag gör det på lagret närmast kortbasen. Så att kortbasen inte bubblar utav om man använder vanligt lim. Och så sätter jag bara en liten dutt med lim i hörnorna. Sådär någonting. Ska vi se här om vi får på det rakt. Se någonting. På detta lagret kan vi använda lim. Och jag använder Skapa Lustens bokbindarlim. Och så har jag en extra sån liten fin metalltipp. Jag tycker verkligen om det limet när det gäller det mesta. Och framförallt när det gäller papper. Men du håller faktiskt lättare metall också. Lika bra jag sätter ner den här nu.
Och sen har jag en liten dice som säger grattis. Som är från Rockstamps. Som ser så här ut. Den tycker jag passar bra i storlek och i stil. Till detta här. Och det blir roligt för när man stansar ut så ser det ut så här. Så den kan man ju ha till något annat. Vi tar lite blått. Sen har jag lite snöre. Tänkte man kunde faktiskt sätta det där. Så tar vi här. Sen har jag lite pärlor i en färg jag aldrig brukar använda. Jag tror nu att den går rätt bra här. Vi sätter den ovanpå där så. Trycker vi till lite. Så. När det är sånt här smått så är den här metalltippen jättebra. Se här. Så tror jag att jag sätter den. Kant till kant där nere tror jag blir bra. Då tror jag mitt kort är klart. Jaha, och vem kan man tänka sig ge detta till då när det står grattis? Ja, till körkortet kanske. Kan man skriva grattis, punkt, punkt, punkt till körkortet. Grattis punkt, punkt, punkt till nybliven pensionär som kanske tycker om att köra runt i sin husbil. Här är några av de här som jag har skurit ut nu från det här stora arket. Så jag tänkte jag kunde ju göra ett till. Men det blir en helt egen video. Så håll utkik för del 2. Kortmakeri med reprintspapper. You are a star. Tack ska ni ha för att ni tittade. Hej då!